Pappa, jag har tröttnat på sköldis. Exotiska växter och djur är kul. Men hamnar de fel så kan de bli invasiva. För att de inte ska spridas och skada våra ekosystem så behöver vi din hjälp. Släpp inte ut dem i naturen. Vissa arter får inte ens säljas eller skänkas bort om du har tröttnat. Så tänk efter innan du skaffar exotiska husdjur. Tack!